Wikström, Berlin. Här är Kato och Schelina där framme. De två Leksandsbackarna högst upp och skapar en målchans tillsammans. Och så blir det riktigt irriterat i samband med den där avblåsningen. Irritationen började nog redan tidigare vid Kalle Schelins inbrytning framför Svedberg. Här ser vi den landslagsuttagna backen som tar sig in på det där viset omkull. Får han ju varg över sig i nästa läge efter att ha varit touchat på Svedberg också. Och så är det efter den där kampen om pucken och brottningsmatchen mellan Keita och Varg som det hettar till rejält. Resultatet av det här blir då Anne Löf och Sörensen, de två lagkamraterna, kaptenerna är framme och diskuterar.